Hej, jag heter Annika Palmqvist och jag är personlig tränare på PT hemma. Vi har gjort den här träningsfilmen tillsammans med Skärgårdsstads idrottsförening eftersom vi inte kan träna i hallen nu under pandemin. Idag ska vi köra en Tabata, vilket är en form av högintensiv intervallträning. Det går till som så att man gör en övning, i 20 sekunder jobbar man och sen vilar man i 10 sekunder och så upprepar man det här 8 gånger med samma övning. Första gången man gör övningen är den kanske inte jättejobbig, men gör man på rätt sätt så är den oerhört jobbig den 8:e gången. Men först en uppvärmning. Övningar och jag kommer förklara varje övning inför varje ny Tabata. Det kommer finnas olika svårighetsgrader på övningarna och du väljer den svårighetsgrad som passar dig bäst. Och det är bra att börja med en ganska belastande övning för man kan ju alltid byta till en lättare nivå allt eftersom en ny Tabata börjar. Nu ska vi köra Tabata. I den här Tabatan så kommer du att behöva en kudde. Dock inte den här första övningen för den första övningen är ett utfallssteg bakåt. Och då har vi lite olika nivåer. Om man vill ha en lite lättare variant så gör man utfallssteg bakåt med ena benet. Och sen med andra benet växelvis så att man tar varannan höger och varannan vänster. Vill man göra det lite jobbigare så gör man en hel Tabata med samma ben bak. Så att man går bak med höger ben en hel Tabata och sen nästa gång vi kör en Tabata så tar man vänster ben. Vill man ha ytterligare nivå jobbigare så tar man fyra hela Tabator med samma ben. Och sen de sista fyra så byter man ben.
Och ytterligare en nivå svårare så går man med samma ben bak i fyra tillbaka, men man avslutar i en position av balansstående. Jag kommer att visa det här. Den nivå som ni själva känner att ni vill, som ni klarar av. Sätt kudden mellan knäna. Lägg ner, placera fötterna nära rumpan och lyft upp. Antingen kan man jobba här, pressa mot kudden hela tiden.
Eller också kan man upp där, lyfta ena benet och tillbaka. Ner. Upp, lyft andra benet, tillbaka och ner. Eller så kan man gå upp, hålla kvar och lyfta. Och lyfta. Och lyfta. Och vill man ha det ytterligare jobbigt så kan man sträcka upp armarna mot taket. Nu kör vi! Welcome to Tabata. Are you ready? Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! This life, like swinging vines, swing my heart across the line. Round one. My face is flashing sign. Sing it out and you shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that old. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Stop. Everything that kills me. 5, 4, 3, 2, 1, go! Enklaste nivån är att man sätter sig på en stol och reser på sig. Nästa är att man bara gör i luften en knäböj och sen så kan man också göra en hoppande knäböj. Jag ska nu visa. Första nivån. Nu kör vi!
Welcome to Tabata. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! This hit that ice cold Michelle fight for that white gold round one. One for them hood girls, them good girls, straight ass to beat. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Got to kiss myself, so put it up too high, too high. 3, 2, 1, stop! Girls hit you, hallelujah. Ooh. Girls hit you, hallelujah. Ooh. Cause I'll tell you, kudde och en matta om man vill. Man kan också ha ett liggunderlag, man kan ligga bara på golvet eller på en köksmatta, vilket som känns bäst. Vi gör övningen, sätter kudden mellan fötterna och lägger oss ner, håll ner svanken hela tiden i marken och variera. Och så fort ni känner att svanken lyfter så stoppar ni. Och vill ni ha en svårare övning så sträcker ni på benen och gå längre ut. Håll ner svanken hela tiden. Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1. Round 1.
Sista övningen är en övning för ryggen och den heter jorden runt. Man behöver kanske en kudde. Första nivån gör man utan någonting. Ligger på mage och bara klappar. Andra nivån, ta en kudde. Byt hand bakom ryggen, titta ner i marken hela tiden. Och vill ni ha något tyngre så tar ni en sten eller en flaska med vatten. Nu kör vi. Det var hela passet. Bra jobbat! Då ses vi igen nästa vecka med ett nytt pass. Hejdå!